Hallå allesammans och hjärtligt välkommen ska just du vara till en ny gymvideo. Jacka har kommit in och sköt läget inne på Recomp Studios här i Mjölby idag. Ett jävla tag sedan jag var här. Ja, faktiskt. Men det här gymmet är bättre att träna på om man ska träna tillsammans. För Jacka tränar ju på en sån här gymkedja när man inte får släppa in någon och prova att träna. Nej, det är jävligt surt. Ja. Det är så här sluss in och grejer. Jaha, det är fitness på Seven. Ja, så du måste gå in i dörr först. Då får du vänta där inne så får du öppna till dörr. Men planen idag är väl att försöka köra tunga arbetssätt och jobba mycket för volymen. Absolut. Vi har tänkt att, vad har vi tänkt köra då? Vi ska köra lite bröst och triceps. Ja. Och jag tänker att på bänken kan vi köra ungefär den som bänk jag kör. Så kanske du får lite annorlunda träning. Men jag kör inte bänk, brorsan. Du kör aldrig? Nej, jag kör, vad heter det? Hantelpressar och smittmaskin. Bänk tar, nyper alldeles för mycket med mina framsida. Jag har fått piss och inte det. Ingen bänkträning för mig. Okej, då kör vi jävligt annorlunda. Ja, det gör vi. Jag kör mycket övre pex istället. Bygger mer volym och gör så att man ser ut som en grekisk gud. Har du hört Savarsian-bröderna från Australien? Sys och Boysan. De tränar så. Och freeze med dem. Nej, men det är väl lite planen att få in lite blod först genom att köra pektecken. Den är jävligt skön, för då får du blod och gött att börja arbeta upp i muskeln. Slipper du se ut som en slända sen. Absolut, kan vi göra. Ja. Men har du något att tillägga innan vi drar igång eller? Nej, vi kör 3 eller 4 bröstövningar och 3 tricepsövningar. Nu ska vi köra bänk och jag tänker att vi ska köra på mitt sätt idag. Så att vi börjar med 12-10 reps första sättet. Sen ökar vi vikten hela tiden så vi kör pyramidträning. Så att sista sättet ska vi ungefär köra 2 eller 3 reps bara. Så det kommer bli tung bänk idag. Sen får ju du bestämma vad vi ska köra på nästa. Men vi kör så här. Jag kör ju bredvid. Du kör bänk, jag kör smittad. Ska inte du köra bänk? Nej. Skitövning mot axlarna. Nej, dåliga axlar. Ja, riktigt, då bara knakar och skit. Nej, men jag kör här i alla fall. Ja. Får du köra. Nej, men kör likadant princip då. Ja, jag kör samma skit. Ja, gör det. Det löser vi. Kanon. Lillebrorsan, det plockar på vikterna. Ja, vi kör första setet 60 kilo bara. Kör vi 12-15 reps. Så man får igång blodcirkulationen en del. Fan, vad låg bänken var då. Fan, många ringar det hade då. Ska vi se här. Vi får köra lite micktagning idag. Anledningen till att jag tycker att bänken är så dåligt för mig, för när jag lägger mig ner och börjar pusha så använder jag jävligt mycket av min vänster framaxel. Jag har gjort det sedan jag drog den i led för några år sedan. Vilket gör att vissa månader går det skitbra att träna bänken. Och andra månader så gör det så jävla ont och jag tänker inte dra på mig ny skada. Så jag börjar köra mycket i smitten istället. Jag tycker att det är en bättre kontaktövning just för mina pattar, men alla är väl olika. Det känns som att man ska vara med TV4 Nyhetsmorgon med mygga på... Jag har aldrig snackat in mygga. Ja, nu är det första arbetssättet där. Så nu är det 80 kilo på. Så nu satsar jag ungefär på... Ja, 10 reps kanske. Jag tror att jag är någon jävla artist. Jag kör första, vi har kört ett set innan, 12 rep på 60. Första arbetssättet på 80. Som ni ser har vi skön utning för att träffa över peck, som Martin Källström hade sagt. Nu är han en gammal jävla bodybuilder med tanke på att vi är nya generationen. Ja, han är jävla inspiration faktiskt, han har gjort mycket. Han är den enda jävla svenska snubben som har varit med och tävlat i Mr. Olympia. Har du sett
sett den där bilden när han står på någon mässa? Ja. När han väger 146 kilo med, vad var sa han? 5% kroppet. Ja, han är jävla, jävla monster. Då man grov då. Jag vill att stången ska träffa, alltså centrera här uppe på mina rats. Ja. Men man kan ju flytta bak lite ifall man känner att det blir för mycket. Ja. Så lägger vi oss på en, ja, 10. Första övningen, oavsett muskelgrupp, ja, då kör jag alltid tungt. Ja. För att det är första övningen de säger att man bygger mest på. Så ja, pressövningar brukar jag alltid dra på mycket, men sen resten av övningarna, du säger att jag kör snedbänkpress, då kör jag jävligt lätt och då brukar jag köra 10 strikt. Sen är det viktigt att komma ihåg, givetvis ska man träna tungt på gymmet, men det är också jävligt viktigt att träna muskelvolym om du vill ha storlek. Ja. För att när du tränar få reps så bygger du styrka. 4-6 reps. Samtidigt vill du ha muskelvolym. Det är det som kommer göra när du tar av dig tishan och du ser att du har ordentliga pecs. De är inte byggda på några 4 reppar. Så är det inte. Så är det. Absolut, jag håller med dig. Jag skulle gå upp till 100 kilo bänken nu, tänkte jag. Sådär då. 5-6 reps. 100 kg! Fick bli en 8. Hur känns det? Rätt bra. Så Jackie körde en 8 på 100 på bänken. Jag ska köra en 8 på 90 på smitten. Yes. Samma princip som förut. Försök att inte påskynda repsen så mycket. Försök att ligga på och satsa på träffa istället för att liksom vikten bara ska upp. Majoriteten av de som tränar vill att man ska lyfta så tungt som möjligt för att de tycker på något sätt att det är så jävla flashigt att om jag är på gymmet nu och tar 110 i bänk. Men sen när man väl ligger på det här på gymmet och tar 110 bänk så är repsen så ungefär som att knulla med slak kuk och det är helt värdelöst för då kommer du inte in ordentligt. Blir en 10 istället. We are the kids with the hungry hearts. Kommer ihåg när Naus lirade den här. Jävlar vad sugen man var på att åka till Visby och dra nösa. Skit i det ändå. Nu är på gymmet i alla fall. Jacke ska köra 110 på bänken. Och jag ska köra 100 på snedbänken i smitten. Jag försöker satsa på en 4 nu. För nu kommer vi upp på lite högre vikter. Vi har fått in bra, vad heter det? Bra blod i musklerna. Inte riktigt fulla än. Så att försöker satsa på finare. Fortfarande inte pusha upp vikten så jävla mycket. Vi gör det bästa av situationen. Nu får man tänka på att jag är klen. Ja, vad bra. Ja, vad bra, vad bra mygga alltså. Wow! Yeah, baby! Vi blir en 5. Ja, då har vi 110 kilo på stången, eller med stången som man säger. Jag tänker att när vi får igång BB sen igen, intäktsgenereringen har blivit aktiverad. Ja. Vi ska köra mycket gym där och då kommer vi gå in mer på, ja, lite teknik och ge lite mer tips på övningar. Men idag kör vi bara en vanlig gymvlogg. Men nu kör vi 110 kilo. Satsa på, ja, jag ska i alla fall försöka ha en 4 på det här. 4-5. Ja, det löser vi. Ja! Helvete, vad bra! Åh ja! Riktigt bra! Det här är faktiskt första gången jag går upp den 110 efter mitt uppehåll. Ja. Gick bra! Ja, finare. Ja, tack som fan! Nu är nästa arbetssätt, 110 kgs. Ja. Det här är ju ändå en vikt som är relativt tung, framförallt när man jobbar i en 90-graders vinkel. Ja. Men som sagt, vi är här idag för att vi vill träna. Vi har tränat hela veckan, försöker bygga lite volym. För att december är en sån månad, vi har varit sjuk in i helvete på. Så det går bättre än förväntat. Så det vill jag väl hem och upp och skruva upp dosen på kreatin sen. Kör vi!
Wow! Mer! En till, kom igen! Det är lätt att få tredje. Kom igen nu. Bra, kom igen. Bra, bra, bra. Bra, kom igen! Tryck! Ja. Det är bra. Sådär, då har vi pushat färdigt på bänk. Jacky körde bänk som vi såg. Det kanske inte behövs en vidare presentation på att man kör bänkpress. För det vet jag inte att pressa. Men nu ska vi köra den här. Den här är riktigt jävla fin. För movementen, den är riktigt god. Jacky har börjat göra reklam för Day 21 då. Det är att du ska köra träning 21 dagar i sträck på samma muskel och se om den utvecklas. Nej, men den här är jävligt skön, så den ska vi köra på. Det har varit ett bra pass. Ja, det går bra. Vad säger du? Det har varit ett bra pass. Det går bra. Utmanande faktiskt. Ja. Så vi pressar på 80 kilo i 20 och 10. Sen börjar vi med 8 reps, för den här ska vi köra tungt som fan på. Snabba rykte, ja. Ut och åka skidor. Kom igen då. Vi bara pushar upp. Ja. Fan vad grov han är då. Då har vi kört ett par bröstövningar. Fått upp skönt pump i pexen. Nu tänkte vi köra två stycken tricepsövningar. Vi kör först pulldowns med rep. Sen ändrar vi. Vi kommer bort hit och kör extension över huvudet. Mm. Riktigt skönt supersetövning. Man får mycket armar för pengarna. Nu har vi kört lite armar. Ja. Vi kör lite snedbänk och supersätt där borta. Det är så mycket kängor. Ja, det ser ut som han i Super Mario, han sköldpaddan. Ja. Som en del när vi gör så. Det här är lugnt så där jag så här. Kommer någon han. Hela man. Nu är jag helt slut här, sen jag lyfter upp dem här. Jag blir så dålig. Gör det, brorsan. Kom igen.
Bra brorsan, kom igen. Bra brorsan, kom igen. Så, supersätt, supersätt. Våga för fan. Gud vad det här tar. 37-orna. Jag gjorde ett bit av 8%. Nu tar du, det är din tur nu. Ja, då var vi färdiga idag då. Ja, det var vi. Helvete vilket tryck man har. Ja, det var bra pass. Som vi såg la vi mycket fokus på volym, men ändå ganska tunga vikter. Och sen la vi lite mer fokus på brölla idag. Och la lite mindre på tricepsen. Ja. Men det gick bra som fan gjorde det. Jag tycker tricepsen kom in bra, ganska bra då. Så vi körde lite lättare vikter och reps på det. Ja. Jag tycker det är mycket skönare att köra pass när man kör högre reps på absolut. Triceps. Ja. Och mer volym. Ja. Det är riktigt bra pass, riktigt bra kört bandpressen båda två. Ja, det är riktigt bra, det var riktigt jävla kul. Och vill du ha mer gymvideor så tummar vi upp det här klippet. Lägg en vecka med där, så kommer vi snart tillbaka med en helt ny video. Ja, vi kommer in nästa ändå och kör igen, tänk. Ja, men vi kommer dra igång med lite mer gymvideor och sånt. Att det är någonting som vi tycker fortfarande är riktigt jävla kul. Även för att vi har tränat många år. Ja, men ta hand om er. Hej då, let's go.